Hörrni, det var alldeles för länge sedan som jag satt så här och bara svarade på era frågor. Och jag vet ju att ni har väldigt mycket frågor. Det är högt och lågt kan jag säga, men jag tycker att vi kör igång på en gång. Jag har fått lite teasers om att ni är väldigt snuska den här gången. Vi kör! Livet som singel. Ja, alltså livet som singel. Nej, men jag kan säga så här, jag trivs ju inte jättebra med att vara singel. Jag tror bara att vissa människor inte är gjorda för att vara singlar. Alla säger så här, men du måste känna dig trygg med att vara själv. Va? Jo, men jag har kommit så långt så att jag är trygg med att vara själv. Men jag tycker fan inte att det är kul att vara själv. Så att nej, livet som singel är inte jättekul. Och det spelar ingen roll att det är sommar. Alltså så här, man bara, vad ska jag göra? Vad är det jag kan göra som jag inte kan göra när jag är ihop med någon? Jo, det finns vissa saker. Men nej, alltså jag är skapad för att inte vara ensam. Men livet som singel funkar. Jag i alla fall äntligen börjat trivas. Jag har äntligen börjat trivas med att liksom faktiskt kolla på en serie ensam. Tog 31 år, men nu är jag där. Om jag dejtar någon. Nej, jag gör faktiskt inte det. Alltså jag tror inte riktigt att jag är där. Jag tänker så här, dyker han upp så dyker han upp. Men han har inte dykt upp och... Ja, dyker han upp så dyker han upp. Jag tänker inte leta efter honom. Henne, vem vet? Varför gör du? Okej, jag dejtar väl lite. Nej, jag dejtar inte. Vet du vad, jag dejtar ingen just nu. Exakt just nu så dejtar inte jag någon. Nej, det gör jag inte. Men så här, jag är inte omöjlig för att dejta. Nu är jag. Jag letar liksom inte efter ett förhållande just nu. Men jag hatar att vara singel. Jag är inte desperat. Om jag bara är glad och lycklig så kommer jag ha mannen i mitt liv om en månad. Det är fan otroligt. Jag vet inte om det är svårare för mig att vara på dejtingappar, men för det första så blir jag ju oftast blockad och avstängd. Men nu har jag i alla fall haft Tinder i 2-3 timmar. Men det var liksom lite mer som en panikångestöversköljningsattack. Jag tror bara inte att jag liksom riktigt var redo för Tinder. Det kom så mycket frågor. Så här, är det verkligen du? Skriver alla. Men nej, det är inte jag. Eller liksom, vad ska jag svara? Jo, det är jag. Är du du? Är det du som är du på bilden? Nej, så jag har inte träffat någon från Tinder och jag tog bort appen ganska så fort. Alltså det hade väl varit gulligare om någon typ skickade ett brev. Kanske lite creepy. Men om liksom någon gör en effort för att träffa en. Inte liksom bara, hej, är det du som är Margot? Man bara, det står väl att det är jag som är Margot. Du ser väl en bild på mig? Nej, förlåt. Ingenting mot det, men... Nej, Tinder går inte så bra. Jag har inte Tinder. Okej, jag hade ju Tinder då i typ 2 timmar. Vi kan ju visa bilden här. Tjuff, tjuff, tjuff. Man vill ju ändå tänka lite smart när man väljer bilder. Det är fan ingen kille som tänker smart när man väljer bilderna på sin Tinder. Jag förstår inte hur svårt det ska vara. 3 bilder med solglasögon, man bara nej, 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 nej. Eller typ en bild med en fisk, man bara nej, det går bort. Jag känner ändå att jag är bra på att välja bilder på Tinder. Kan ju tycka att så här, det är väl lite mitt jobb att kunna välja bra bilder på mig själv. Så den kan jag. Men däremot var det stod... Jo, men ett tag så... Ett tag. En timma så stod det... Ja, det är jag. Vad det är kul. Jag ska kolla vad det står. Jag kan ladda ner Tinder igen. Det står... Det är ingen fake profil. Det här är ingen fake profil. Det var väl bra. Åh gud. Jag måste ta bort den på en gång. Det står att jag har plus 9999 likes. Förstår ni stressen? Alltså det var det här som gjorde att jag bara, det här går inte. Det är för mycket för mig att ta in just nu. Och ta bort den. Ta bort den. Jag tror att min storbror tycker att jag ska vara singel ett tag faktiskt. Jag tror att han tycker att det är bra att jag liksom tar det lite lugnt på killfronten. Jag har ju haft en tendens att det har gått ganska fort tidigare. Så det är bra att jag tar det lite lugnt. Ska jag ringa Theo? Oh. Hallå? Hej Theo! Du är på YouTube. Ja, på YouTube. Ja. Det ser inte ut som att det filmar genom fönstret eller vad? Nej, det är bara ditt ljud. Jag fick en fråga här på YouTube om vad tycker du att jag ska dejta för kille? Någon som får dig att må bra, så du är glad. Det är väl det viktiga? Ja, det är det viktiga. Har jag någon typ? Ja, det kan man väl säga. De brukar vara rätt korta killar. De är mer religiösa brukar de vara. De har väl allt från kristna, judar har du haft och sådär. Det är djupt religiösa. Något drag på utseendet kanske, förutom kort? Brun
dina ögon. Okej, tack. Bra. Finns det där ute? Precis. Gud vad alla korta killar kommer bli fruktansvärt glada. Men alltså, jag kanske borde satsa på en lång då, med tanke på din, vad säger man, din historik. En lång ateist med blå ögon. Ja, men lite så här kaveskavia. Okej, tack Theo. Ja, varsågod. Puss, puss. Ja. Theo tycker alltså att jag ska ha en kille som får mig att må bra, som är lång, som har blåa ögon och ateist. Vi får se. Alltså snart har jag väl dejtat alla killar i hela Stockholm, känns som. Nej, jag har dejtat. Jag kanske inte skulle kunna tänka mig att bli tillsammans med en tjej, men... Alltså jag ska aldrig säga aldrig. Jag skulle kunna tänka mig att liksom... Ja, ni fattar. Gud, alltså det är så sjukt, för det känns som att jag startade YouTube-kanalen igår. Men det är alltså 5,5 år sedan. Det är alltid så lätt att komma ihåg, för det är exakt ett halvår innan Arnold kom. Och den här delen av videon är ett samarbete med Shopify. Alltså det som är så sjukt egentligen är att, alltså det var en väldigt stor satsning för mig att starta kanalen. För att jag visste att så här, jag har ju ett heltidsjobb där jag fick lön. Men det gjorde ju också att jag inte kunde redigera och lägga massa timmar på det. Plus att jag var gravid. Man är väldigt trött när man är gravid. Man orkar inte jättemycket. Så jag hittade ju en redigerare som såklart skulle ha betalt. Så att jag gick ju back ganska mycket pengar varje månad på min YouTube-kanal. Jag tror ungefär, jag hade precis i och för sig fått in min blogglön. Så att jag betalade min blogglön till min redigerare. Och så gick jag lite mer back ändå. Men det var ju liksom en uppoffring som jag kände att det var verkligen värt att göra. Och nu om man tittar på allting med facit i hand, så var det ju en väldigt bra grej att jag faktiskt tog den där risken. Och i och med det här så vill jag också tipsa er om att så här, det är inte så svårt att faktiskt följa sina drömmar idag. Speciellt inte nu när Shopify finns. För jag har ju också då utvecklat mina bolag, jag har ju inte bara YouTube-kanalen. Jag har ju bland annat Sean Carlos där jag säljer mina fina kläder, min merch. Och det gör jag via Shopifys hemsida. Så här kan ni se på den. Så det som är så nice med Shopify, det är ju att vem som helst kan bli en användare. Alltså vem som helst kan starta en webbshop och börja med sitt företag. Och börja sälja saker online. Alltså det är superduper enkelt. Jag har redan tjatat om det här en gång innan. Men jag vill verkligen poängtera hur enkelt det är. Och nu när ni kanske har en liten paus under sommaren och vill förverkliga era drömmar, så är det perfekt att starta upp en webbshop eller en hemsida tillsammans med Shopify. Och jag har använt Shopify flera år nu och det går superduper smidigt. Så vare sig ifall att ni ska sälja kanske armband eller om ni har världens bästa idé, så glöm inte att Shopify är en väldigt bra lösning. Och så här, ifall att ni har en affärsidé, ni kan också pitcha den för mig. Så kanske vi kan göra någonting tillsammans. Ihop med Shopify, du och jag. Det här kan bli hur kul som helst. Så våga ta risken, bygg någonting från ingenting. För att det enda man ångrar, det är sånt som man inte har gjort. I alla fall när det kommer till att starta företag. Ingen bryr sig för att man misslyckas. Det dumma är bara att ångra att man inte ens har prövat. Ner på länken här nere och in på Shopify. Och känn er verkligen inspirerade till att våga starta ett företag. För det är så kul. När jag ska sluta som influencer, alltså det här är ju, det går liksom fram och tillbaka i perioder. Ibland är det jättekul med det här jobbet och ibland känner man bara så här, liksom. Mycket beror ju på dagsform. Vissa gånger så känns det som att så här, jag kanske trappar ner lite om kanske ett år redan. Men att trappa ner betyder inte att jag kommer sluta. Däremot så här, en del av mig vill ju fortsätta tills jag dör. Men en del av mig känner mig ganska så klar. Alltså jag känner att det liksom är dags att lämna över det här yrket till de unga, de nya, de hungriga. Sen är jag tycker att det är jättekul, men så här, frågan är vad jag vill göra. Jag är en fas i livet där jag känner så här, vart är jag på väg? Jobbmässigt. Min energi idag, alltså jag trodde ju inte att jag hade pollen. Men jag började liksom tro att jag kanske har pollen. Jag var också ute och sprang igår i Kungsträdgården. Nej, men det började regna liksom lite pollen. Och efter det så har jag liksom känt att... Jag har pollen. Men energin är på topp. För jag äter inte pollentabletter. Jag har hört att man blir trött av dem. Men liksom jag mår väldigt bra. Alltså jag känner mig bra. Jag är stabil. Jag är glad. Det är sommar. Jag mår bra. Alltså jag fick välja vad som helst i hela världen att jobba med. Alltså sjukt kul att vara reseledare. Jag tror att jag skulle göra det väldigt bra. För först är det ganska skönt att så här, känna att gästerna byts ut varje vecka. Så att man liksom får lite ny energi, man kan ge energi, man kan hitta på nya roliga saker. Jag skulle kunna tänka mig att vara reseledare. Starta ett eget företag. Reseledare. Alltså det skulle kunna vara någonting.
Expo Margaux. Jag har faktiskt valt tillsammans med då min kompanjon att avveckla bolaget. Och det här bestämdes för ganska så länge sedan. Det är därför inte heller kommit några nya produkter. Vi vill åt lite olika håll. Det viktigaste med att jag har avvecklat Expo Margaux, det är att så här, ja, men det kanske inte var exakt det som jag verkligen, verkligen brann för. Och det kanske inte var precis rätt i tiden. Men så här, det är inget misslyckande. Företaget har gått jättebra. Och jag är så glad för att jag har lärt mig massor på vägen. Så att jag liksom kan nu ta liksom all den kunskapen in i nästa företag. Och jag är så glad. Det enda som är hemskt är att jag verkligen kommer sakna alla produkterna som jag älskar väldigt, väldigt mycket. Så jag tror att jag kommer liksom stasha upp alla produkter som är mina favoriter. Så att jag liksom har det resten av livet. Ja, men min spådam har ju berättat för mig att mannen i mitt liv ska dyka upp här typ väldigt snart, inom kanske 2-3 veckor. Så att jag har inte gjort några samma planer, för jag tänker att han kanske vill vara med i dem. Nej, jag skojar. Men Arnold och jag ska faktiskt ut och segla i Kroatien i mitten av augusti. Och sen så ska jag faktiskt åka en vecka och hänga med Jakob och Arnold på västkusten i Fjällbacka. Det ska bli super, super mysigt. Sen har jag också bokat in att när jag är klar i Fjällbacka, då ska jag faktiskt åka och hälsa på Daniel Norberg på hans sommarställe. I hans sommarhus. Så jag kanske gör en liten Sverige-turné. Eftersom att jag är ensam så tänker jag att det här ska jag dra nytta av. Då tänker jag att jag liksom kan vara lite spontan. Hur skönt att kunna vara spontan. Kanske i sista sommaren jag kan vara spontan. Så att jag ska faktiskt njuta av att inte ha några sommarplaner. Utan bara så här, go with the flow. Hörrni, tack för att ni har tittat på den här videon. Och tack för att ni fortfarande följer mig. Ni vet att jag älskar er över allting annat. Det är ni som gör det här möjligt. Så tack så jättemycket. Och vi ska fortsätta massa år till. Vi ses snart. Puss!